vad har Johnny betytt för dig? Massor. Allt. Hade han varit 15 år yngre så. Det betyder allt för mig. Du har möjliggjort min flickdröm. Äntligen får jag spela hockey. Jag är så glad att du finns. Var på Ekvallen. Johnny, om inte det skulle vara för dig, jag vet inte. Du hjälper oss att ta hand om våra barn som vi har satt i världen. Jag vet inte vad de skulle ha blivit utan dig. Du vet inte om det hade blivit några barn utan honom eller vad sa du? Sa jag så? Som vill ha mer och mer. Där hockeylågan brann. Vår första match vi vann. Tack vare denna stora man. Värld som tar an oss. Ja, evigt tack så mycket. Jag har lärt mig åka skridskor. Alltså, Johnny betyder hur mycket som helst för mig. Du är helt, helt fantastisk, Johnny, ska du veta. Tack så jäkla mycket. Johnny, en fredagkväll utan dig är som ett benskydd utan damask. Oh,